Ridley Express visas upp då för Solvalla publiken. Och det glittrar och blänker om stjärnan. Ja, vilken fantastisk fin häst. Det bara stinker klass om honom och det är inga tillfällen att han har presterat och levererat de topprestationerna år efter år när man tittar på hur han ser ut. Vilket praktexemplar. Och man får, som sig bör, stående ovationer från publiken för sin fantastiska karriär. Ja, men det ska vara. Ja, det här är en fin gest av Solvalla. Genom åren har man varit lite dålig på det här och tacka av de här stjärnorna, men det har man rättat till och blivit bättre. Och det här är någonting som verkligen tillhör, tycker jag, och tacka en sån här häst. För de här hästarna, de växer inte på trän, utan det är få förunnat att få ta hand om en sån här stjärna. Och då ska vi också glädjas med dem och tacka av dem på ett fint och värdigt sätt. Widman var kände Nurmos där när han fick visa upp sin stjärna för sista gången för publiken. Det kanske blir någon ytterligare gång. Sista, det kanske blir ytterligare gånger såklart. Men jag tror att den är väldigt stolt. Så här nära i tid. Och glad över vad han har fått ur Ridley Express. Och det ska han ju vara också. Som sagt, och det är roligt att få se honom i det här mycket fina skicket. Och, ja. Han är en njutning alltid när han har varit på tävlingsbanan. Och hästarna defilerade ju också då i den första upplagan till Prix du Ride Express där Atra Versiamo bär det tunga favoritskapet. Viking Brodde är hästen som spelarna tror har bäst chans där bakom, och Avantgarde kanske är luringen för de som letar odds på dagens dubbel. Ja, det kan det ju vara, absolut. Och både sju admirer barfota runt om från Conrad Logauer och Avantgarde. Avantgarde tror jag är en häst som kan utvecklas. Och den är nog inte långt efter de allra bästa kapacitetsmässigt i kullen. Widman, vad spekulerar du i för löpningsscenario nu ändå för Atra Versiamos del? Är det att Erik Adelsson tar en lugn start och glider fram i ett försök att överta ledningen, eller? Ja, det finns ingen anledning för honom att riska någonting i onödan i det här loppet. Och det är ändå 400 000 kronor som ska hämtas hem. Och ja, jag tror inte han utsätter honom för några risker. Nu har man ju det här med biken på. Han håller ju på. Han är ju fortfarande ute i ett stadium i livet. Han lär sig att utvecklas och hantera det hela. Så att, han kommer inte riskera något onödigt, men troligen vara ändå offensiv i ett andra läge. Du är inne på samma linje, Stefan? Ja, men det är viktigt. De här hästarna som har så mycket tävling i sig. Det gäller ju inte att du stressar dem i onödan så att du får en liten hetsehäst nu på kuppen här mot matchningen mot derbyt som är det stora, stora målet för säsongen. Så att det är lite på ett lagom sätt lära hästen att öppna lite bättre men ändå inte liksom stressa hästen så att han fortfarande känner sig trygg och lugn när startbilen släpper. Widman, vi vill ha dina intryck mer än gärna inför dagens dubbel här nu då och... Såklart vad du säger om Atra Versiamo. Ja, men han kliver rätt så bra stil här utan att Erik direkt behöver köra något. Så att han är nog lite lagom på sig. Jag tror inte han kommer att köra någon ytterligare provstart med där. Testar man med Melby Glader istället lite grann. Utan han är nog väldigt nöjd med det intrycket han fick här. Bara en liten point där som var förr i tiden. Då var det när det var lite mindre årgångslopp. Och så här, då var det ju nästan naturligt att... Hela kullen gick ut i kungapokalen, sprintermästaren och derbyt. Men det har blivit mer och mer tuffare. Och numera är det allt fler av de här bästa som är aktuella för derbyt som avstår sprintermästaren. Just, så att lite det Stefan var inne på, för att man inte ska dra upp fjädern för mycket på dem. Och dessutom att det är svårt att hålla formen om man är med i alla loppen. Så är det provstarten här på nummer 10, Avantgarde, Robert Berg. Ja, läcker typ. Han har tagit det loppet så bra som vi spekulerade i senast. Jaha, ja. Widmans dubbel då. Vad har du för tankar? Ja, jag går på Atra Versiamo givetvis. Jag har inte kommit på något bättre. Men då får man ju gå på skräll. Vilka var det? Han tog 7 och 9. Ja, jag tar 7 och 9.
Du får ta dem också om du vill, gubben. Nej, jag vill inte hålla på. Följa dig, det är ju du följa. Måste ha egna idéer. Ja. Nej, men det är... att det ser, snod att, dig, Widman. Ja, så att folk... Ja, det är... Ja, jag tror ju på 1 och 9 i första hand. Vad tar du då? Jag kör 1 och 9. Eller vad säger jag, 1 och 9? Vad heter han? Den har ju nummer 4, 4 och 9. Ja. Då har vi koll. Mm. Knappa minuten kvar nu till V86:s sjunde avdelning. Prix du Ridre Express där Atraversiamo är den tunga favoriten. Och till er som deltar på dagens dubbelspelet säger vi lycka till. Ja, den gör ju det. Strax är de samlade bakom bilens vingar. Prix du Ridre Express som körs för första gången. 400 000 till vinnarna av lopp 9 med 100 meter kvar till start. Och ekipagen, de är iväg. Invändigt ett Vikingbrodde längre ut i banan. 4 Atraversiamo. 5 Wingmaster. In mot svängen, det ledande ett Vikingbrodde har. 4 Atraversiamo på utsidan. 3 5 Wingmaster. Med där på innen även 2 Iglesias Borsö. 5 3 Melbyglader. En bit ut i banan. 7 Admirer. Några längder för ett Vikingbrodde där som andra. 4 Atraversiamo. Ur svängen upp till de första 5. Då provar 4 Atraversiamo för ledningen. 500 km tiden 09,4. Ett Vikingbrodde tar emot 4 Atraversiamo. Sedan på innerspår 2 Iglesias Borsöve. Där i andra spår 5 Wingmaster, 7 Admirer, 3 ytter, 3 Melbyglader med som 4 i andra spår, 10 Avantgarde, 4 inner, 9 Golden News. Längre ner på innerspår 11 Rothschild, längst bak 6 Dallas. Prix Ridley Express kommer upp till kilometern med ett Vikingbrodde i ledningen 1000 meter 10,4. Vikingbrodde i ryggen, 4 Atraversiamo som nu tar plats i andra spår, bjuder rygg till 5 Wingmaster med i ledarryggen då 2 Iglesias Borsöve på innerspår även 9 Golden News. Längre ner som 3 i andra spår, 7 Admirer. Därefter Melbyglader med en liten lucka till 10 Avantgarde. Ett Vikingbrodde håller fortsatt ett bra tempo där fram i ledningen. Med 4 Atraversiamo på utsidan, kilometertiden för 1500, den är 11,0. Galopp hade vi för 7 Admirer. Då är det Diskolaserade med 7 Admirer, Conor. Då har 4 Atraversiamo tagit över befälet med lucka till ett Vikingbrodde. 3 5 Wingmaster upp som fjärde 3 Melbyglader, dock en klar ledning för ledande 4 Atraversiamo som nu är vid upploppets början. Klar tvåa just nu Vikingbrodde. Då har Adielsson hundringen till mål. Bakom båtsstjärna 4 Atraversiamo som tar hand om Prix du Ridre Express tillsammans med Erik Adielsson. Atraversiamo. Game, set, match, Atraversiamo. Ja, vilken häst. Den här hästen är... Om jag hade vunnit 1 miljard skulle jag prova att köpa den här hästen. Vilken fantastiskt fin häst alltså.
Och du är han ändå inte efter Ready Cash eller Muscle Hill. Nej, han är efter Kiss Fransé. Ja, han har ju bra mödorna. Du har ju vilken Kronos. Men det, Kiss Fransé har ju lagt några hyggliga. Så det, men det är inte den här avsingsten som kostar sexsiffrigt att betänka med. Men vilken otrolig klassehäst. Och just det som jag säger, Svante Båth har ju grejer kvar på han. Va? Han vinner med tussar i öronen, han vinner med sina... Jag tror han går med järnskor fortfarande och hit och dit. Va? Och nu blev ju loppet lite fel tack vare att nummer ett Viking bra. Det blev så het på kuppen. Den höll ju också fantastiskt bra. Men just på det intrycket, kolla när Adjesson liksom, han begär lite på sista långsidan här. Det intrycket, det får jag stå pälset av alltså. Men Widman, det blev ju ändå ingen sådär enkel resa till att ta sig först över mål. Ja, men ändå blev det det. För han Erik nyttjade hela hetsigheten på Viking Brodde på ett bra sätt genom att vara uppe några gånger, trycka till och sen kunna gå ner och vila och få. Han fick ändå ett stor del av loppet i draget. Men han tackar ju också och tar emot, och preliminärt är det alltså svenskt rekord 10-5. Campo Bahia slog i Kungapokalen 10-6 är det gällande svenska rekordet, och preliminärt segertiden då 10-5, så att det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Det här är lite kanske det också som vi var inne på när det kommer till Who's Who, att Traversiam och startsnabbheterna kanske ändå är så där tillräckligt bra startsnabb för att när man har ett framspår ändå hitta en vettig position i den främre träffen, eller? Ja. Ja, nu ska jag svära i kyrkan, så vill inte jag jämföra de två hästarna, för jag tycker den här är värre. Jag gör faktiskt det, med risk att få skäll. Så det här tycker jag nog, det här är någonting som kan bli riktigt, riktigt bra. Och det är ju otur för honom, och det är otur för Campo Bahia att de är med i samma kull. För det är ju två enastående hästar. Det är inte ofta vi får fram såna här hästar alltså. Ja, vi går väl till segerkusken då, Erik Adjesson. Vad säger han efter Traversiamos pulverisering av motståndet? Ja, just nu kan han säkert tänkas hålla med om den. Per säger att du någon gång har sagt att det här mycket väl kan vara den bästa häst du någonsin har kört i ditt liv. Ja, jag sa faktiskt till Svante efter försöken till Kungapokalen att det här är hästen jag har väntat på hela mitt liv. Men det i tävlingssammanhang är den bästa häst jag har kört. Det är hårt att säga, jag körde Propulsion i hans elitloppsfinal där. Men du har kört Victory Tilly. Ja, jo, men Victory Tilly hade inte, alltså han var ju på ålderns höst. Och jag menar, det finns väl inga fyraåringar som genom tiderna har gått 10,5. Ja, vad säger jag om den tiden idag? Ja, men... Och det var ju inte direkt en Walk in the Park-versionen heller. Nej, jag håller delvis med dig. Samtidigt så fick han gå i rygg, jag skulle säga 80% av loppet. Eller i alla fall 70. Och sen petade jag lite på honom ut på långsidan. Och då växlade han ner den invändiga ganska enkelt. Sen sprang han och klippte med öronen runt sista sväng. Och liksom bara väntade på om jag skulle säga till honom att det var allvar eller inte. Hade du mycket kvar alltså? Ja, mycket ska jag inte säga, men det är mer än 2-3 tiondelar. För jag kände på honom 100 kvar, men jag liksom, nej men nu får du skärpa det. Att han verkligen var där, var hög direkt. Så att han är ruskigt bra. Linda som passar honom skrev sms i veckan att hon skämtade lite att hon hade varit och kört fort och det var svårt att köra långsamt. Jag säger samma sak. Det är svårt att köra långsamt med den här. Det är en ultratalang som... Ja, jag bara ber till Gud att han kommer att vara helt fräsch, för då kommer vi att ha så otroligt mycket skoj med honom. Ja, den här framtiden vill man ju inte missa, och ändå så säger Svante att han är inte samma form nu som han hade i Kungapokalen. Nej, men han gjorde ett enastående lopp i Kungapokalet. Konrad Lundgaards Campo Bahia var också fantastisk, och det var två hästar som, det är sällan det kommer fram sådana talanger, så att det var två ryska prestationer, men jag undrar om inte han hade nog ganska bra form idag ändå. I alla fall efterhand kan vi nog tycka det. Ja, verkligen. Spännande blir det framöver. Stort grattis. Tack så mycket. Alldeles oavsett om hästen får gå en stor del av loppet i ryggen. När det går 10 första varvet och man är framme och försöker överta ledningen och får svar och backar tillbaka och får hästen att ändå nu... ju kanske Kihlströms häst väl pigg där framme, men att hålla undan för övriga sen och komma hem på den tiden man gör
en vanlig häst hade ju inte vunnit på det här sättet. Nej. Och grejen är det att man går ut så här, och så just det här som jag säger, när han bara ger signalen till han, nu ska vi springa pojken, 600-700 kvar. Det är oerhört alltså, va? Och du ska veta det att den här hästen, han går framåt på det här. Mm. Du vet, han kommer ju bara, hur bra kommer han inte vara i första veckan i september? Nej, det går inte att snacka bort på något sätt. Va? Det var en oerhörd prestation. Som fyraåring vinner på 10,5 full väg med bomullörerna. Och det där, han bara biter tag i grejerna. Det här är nog enormt. Alltså, va? Det är liksom inte bara att åka ut och så lägga i femmans växel och gasa. Va? Utan det är kött och blod och hästar vi pratar om. Va? Nej, det är kolla, när han kommer först här nu, bara klippa med öronen. Övriga går ju så gott de kan där bakom. Och det är ett bra gäng han möter alltså. Han vinner ju buslätt alltså, va. Hade det varit full körning idag så hade han kunnat gått en halv sekund fortare. Det är en fruktansvärd prestation, mina vänner. Det kan jag lova er. Och vilket fin lir det även blir för den här hästen att fram nu till derbyuttagningarna matcha rätt och... Ja. Det kan båt. Absolut. Det är bara derby som gäller för den här nu. Alltså, så att, oj. Vinner före en tapper, får vi säga. Viking Brodde och Melby Glader med till tredje priset 4-1-3. Ordningsföljden då. Och vinnaroddset 1,28. Tvillingen 1,79. 10,5 alltså. Segertiden och värdet på V86-spelet knappt 1000-lappen. Där många, närmare bestämt 13 687 system, har möjligheten till full pott den här jackpottomgången på Solvalla. Och Pryder Ridley Express då, till Atraversiamo, den första upplagan, och en minnesvärd sådan. Ja, det var en... Såväl den här hästens karriär som Atraversiamos början till den samma. Exakt. Jag tror Nurmos, han verkar vilja vara kvar på banan. Ja. Man får nog gå ut och hämta nu, att han får åka av. Det skulle vara kul att veta vad som rör sig i huvudet på Timo. Mm. Ut på Solvalla, hästen är struken och Björn Goop, han klappar om sin häst mitt framför eläktaren. Hela stannar upp. Solvalla hyllar en vinnare som kommer att bli struken ur Elitloppets final.
Här ser vi dem tillsammans. En gigant som fokuserar på avel och en gigant i vardande. Ja, det var bra uttryck. Ridley Express och Atraversiamo. Vi tittade ju på oddsen tidigare till derbyt. Vi kunde konstatera att Campo Bahia var favorit inför det här. 3,85 på Atraversiamo. Denna, ja. Har du sett någon ändring nu eller? Nej, men jag tänker att efter att du har tryckt på lämna in så kanske det är så att Atraversiamo numera blir favorit och kanske ska vara det också efter den här prestationen. Svensk rekord. Ja, det är en enastående häst i alla fall. Det är magiskt. Widman, efter den här uppvisningen, ska han vara favorit i derbyt Atraversiamo i det här läget? Ja, det är ju alltid lätt att fascineras av det senaste man har sett, men jag tycker att det ska vara rätt så jämnt skägg mellan Atraversiamo och Campo Bahia. Vi kan säga att han stärkte sina odds i alla fall lite grann, Atraversiamo, med den här insatsen. Eller sänkte de då? Ja, om man ser det på det viset, ja. Och vad du sa, han vill inte lämna banan nu, Urmos. Nej. De får skjuta på starten här nu. Den där var ju fin. Den har jag aldrig sett förut. Den skulle du ha provat. Mm. Ska jag klappa lite åt er också, grabbar? Ja, men gör det. Kan jag göra? Han har så himla läcker man. Mm. Eller hur? Ja, lång som sköter. Väldigt lång. Ja. Ibland får man sitta och njuta lite av den här typen av bilder, eller hur? Ja. Vad ska de göra nu då? Ska han kliva av nu? Nästan lurt, va? Tror att det är något hyss på gång? Ja, förr så vet jag väl att man tog av skorna på dem i vinnarcirkeln, men det är frågan om när de måste göra det. Vi kan väl gå till Paula på Solvalla. Selasav här framför vinnarcirkeln där han så många gånger har kommit efter sina segerlopp. Så har han med sig hela klanen kring honom som har hjälpt honom hela vägen. Framförallt kanske Inga Perk som har funnit vid hans sida under hela tiden. Timo Nurmos, tränaren till Ridley Express. Hur känner du för det här som händer just nu? Ja, han var lite laddad idag. Hur känslosamt är det att tacka av honom på det här viset framför Solvalla-publiken? Inte så nu i alla fall, men hoppas det blir lite efter det. Men jag är bara glad idag att han har gjort så fantastisk karriär och den fick avsluta på toppen. Och nu är det Aves Hingst och hoppas han kommer lämna lika fina hästar och den, som han är själv. Kommer du sakna honom i ditt stall? Ja, men han är där i andra stallet, bara titta om han vill. Hur har han kunnat bli så bra som han har blivit och vinna de här otroligt stora loppen som han har gjort? Ja, men alla bitar har fallit på plats. Finns han fin exterior? Han har hållit i alla fall gräs hela livet. Och man kunde träna hur man ville och matcha hur man ville den till alla loppen. Han har alla lopp som han har startat. Han har fått vila efteråt och sen börjat sikta till nu. Att han har hela karriären har gått ganska lugn och ro i alla fall. Björn Goop är en av kuskarna som har haft förmånen att köra honom. Vad har han betytt för dig? Jättemycket. Oerhört. Han har gjort att jag fick vinna det allra största som jag har drömt om att få vinna tack vare honom. Men inte bara det utan alla de här upplevelserna som jag har fått haft tillsammans med Ridley och Timo och Inga och Rolf och Kirsi och Nikolas och alla de här resorna som vi har gjort och planeringar och alla minnen liksom. Och liksom framförallt man har fått vänner för livet liksom och det är mycket bakom, mycket känslor liksom. Man får vara med en sån här finest. Kommer du sakna honom? Ja, varje dag. Men jag är lyckligt att jag fick vara med på resan. Jorma Kontio har också haft en stor del och kört i många av segrarna. Vad har han betytt för dig? Ja, mycket. Just då. Jättefinest och söra
mycket lopp och stora loppen och här och Solvalla kriterium och Jupilerspokalen och derbyt och största. Ja, hur har han kunnat vinna alla de här loppet som de här årgångsloppen och sen slutligen också Prix d'Amérique? Vad tycker du har varit det som har gjort honom så stor? Ja, jättestor och hästen och just då växte hela tiden och kommer att ha hela livet och bra och varje gång och starta han bara bra. Vi ska se om vi kan få ett par ord med Inga också som befinner sig bredvid Ridley Express som är den alltså som har fått följa med honom under hela den här resan också. Hon vill fokusera på att hålla Ridley Express lugn här ute på banan och det får vi absolut ha all respekt för. Och det kan säkert vara ganska känslosamt också när man får lämna ifrån sig en av sina bästa vänner. Ja, Rolf, du kan väl säga och hylla Inga lite för det arbetet hon har gjort med Ridley Express. Inga har varit helt fantastisk och det är väl bara de tre första månaderna hos Timo som hon inte skötte honom. Vi är oerhört tacksamma, imponerade över hennes sätt att hantera och sköta vår ridning. Kliv fram bredvid också så att du också får ta en bild. Och jag hoppas att ni alla som är här på Solvalla nu kommer hylla den här hästen med den osannolika karriären. Och så får vi bara önska honom all lycka till i det fortsatta avelsarbetet och att vi får se många fina avkommor efter Ridley Express. Alltså ett stort tack Ridley Express för det du har gjort för svensk travsport. Ja, Timo Nurmos, Inga Perk, Jorma Conti och Björn Goop, huvudpersoner i sagan om Ridley Express. Ja, de är nog lyckliga alla de där. Fått vara med om det som Ridley Express verkligen har gjort. Det få hästar som klarar av och mäkta med det där. Och, Timo Nurmos är en fantastisk tränare och det är klart han hoppas ju på att få plocka fram något liknande framöver. Det är det man går och drömmer om hela tiden. Ridley Express halsdukar med Timo, Björn och Jormas autografer delas ut nere vid vinnarcirkeln. Och vilken fin hyllning till Ridley Express. Hela av i vinnarcirkeln och göra på det här sättet. Verkligen. De har verkligen hyllat av honom på ett fantastiskt enastående sätt. Och det tycker jag man ska göra med såna här hästar. För det är stjärnor alltså. Va? Det är bra gjort att ta Sovalla. Bra initiativ. Vilka tävlingssugen Ridley Express. Han har värmt klart nu. Nu vill han racea. Ja, men det är väl lite tävlingsnerv som kommer fram här nu. Det är ju liksom... Det var inte så länge sedan han var i elitloppsform så att det tar ett tag innan han varvar ner. Om ett år så har han fått lite mage, det såg han ut som mig ungefär och då är han nog lite coolare om han skulle komma ut på den här banan. Så är det. Och vi inväntar defilering och provstartet till V86:ans avslutande avdelning samtidigt som han delar ut buketten till Solvalla besökarna Timo Nurmos. Och de har väl sin del också, besökarna som har hejat fram Ridley Express nere på Vincennes och i de storloppen han har vunnit på hemmaplan. Det är klart. Det är många, många fans till Ridley Express såklart. Första gången jag såg det där, det var faktiskt Bo William Takter när han vann... Copenhagen Cup med E.O. Brunn tror jag det var. Då gick han och delade ut röda rosor till publiken. Och det tyckte jag var ju bara en liten pojk då, men det tyckte man var riktigt häftigt.
Han får spara någon blomma till frun när han kommer hem. Det ser dåligt ut på den fronten. Så får han stanna någonstans och köpa. Så ligger han ju på minus en god timme. Ja, det finns kvällsöppna bensinmackar på vägen hem, va? Eller hur? Såna här tulpaner som ligger en hink utanför. Jag tycker de har snappat upp ändå, de här. De kanske har gjort det. Nej, jag tycker det. Nu har bara några grönt. Bara bladet kvar. Det är böla. Ja, det tog han. Nej, nu rökte jag också. Ja, det är för kärsran fick det. Bladet. Där. Bang.